Hej, jeg hedder Laura. Jeg er 12 år gammel. Jeg spiller i Brøndby IF og Fabrice FC, og jeg har taget 9.566 jongleringer. Da vi ikke skulle i skole, da i karantænen, der trænede jeg bare. For da jeg stod op til at gik i seng. Men nu her, der træner jeg, før jeg kom hjem fra skole om aften. Jeg hørte, at Tibling ville lave tricks med mig. Jeg synes, det var rigtig fedt, at han ville mødes med mig. När jag fick det skickat från mig då, till mig då från 3 Point, så följde jag att hon var riktigt duktig. Jag verkligen gärna vill köra en duell mot henne. För jag huskar själv när jag var i Lauras ålder, jag syns det var riktigt fett när jag fick leva det. Och när jag såg att hon var så duktig och kunde många svåra ting, så följde jag. Det har gått lite svårt för mig det här, men jag ska gott pröva allt jag kan för att ge henne så god kamp som möjligt. Han er sindssygt. Han er bare mega god til at freestyle og jonglere og sådan noget. Hun er virkelig god. Altså virkelig, virkelig god. Man ser at hjernen kobler veldig godt til hennes føtter. Hun har veldig god motorik, så der, og hun har nemt til at lære. Man ser at hennes føtter, hjernen har väldigt god koppling till hennes fötter, så hennes ting går väldigt hårigt och hon reagerar väldigt snabbt på bollen. Och det är goda ting för både man som är god i fotboll, men också man som är god i sånt här, att hon har en väldigt god motorik och man ser att hon har lagt ner många tid på det. Jag har spelat i Brøndby i nästan halvandet år och jag syns det är en riktigt god klubb. Jag syns det är fett att de gör så mycket för pigefotbollen och så är det goda tränare och goda hållkamrater. Jag vill riktigt gärna på att spela henne. Ligger hon i där och lägger ner många tid, så kan hon både bli en riktigt god fotbollsspelare, men också bli en riktigt god trixare. Det är hon redan också, så. Ja. Men hon kan gott bli en väldigt, väldigt hög nivå därmed.